Ja, hej. Sitter just nu och redigerar filmen från gårdagens magnetfiske. Vi var uppe i Kungsbacka. Vi blev även intervjuade av en reporter ifrån Norra Hallands tidning som gjorde ett reportage om magnetfiske som kommer ut i dagarna här, när som helst. Vi fick en hel del publik, många som stannade till och kollade vad vi gjorde, många barnfamiljer, vilket är väldigt trevligt. Och ja, filmen kommer här. Ja, Ebbe har fått någonting här. Hittar ni någonting? Nej, det är svårt att säga. Ja. Jag ska ta med mig mer än två. Ska jag snurra den här? Ja, gör det. Jag har tagit upp fjärdigt mycket.
dykgrejerna till kameran. Som om du hade hoppat i. Nej. Nej, det var inget väldigt... Det var, eller det var någonting, men det var någonting, det är någonting jättetungt. Ska vi testa och kasta igen? Kasta igen. Jag tycker det var roligt där. Hur långt på trummen jag kan kasta? Hur långt som där kastar det? Nej! Kan man kasta den sidan? Ja! Vad kunde? Fan vad jag hade skrattat om man fastnat i trappret. Ja! Det är väl inte första gången det har hänt sådär? Nej! Första gången jag har hänt just då fick jag ju faktiskt en pissandbåt. Ja, men det gör inget, för det är där grejerna ligger. Ja. På den sidan? Nej, lillemannen badade inte där. Det är någon som har en krok till min kundvagn. Ja, vad är det? Gå igen! Ja, men kundvagn. Den här har ju handtaget kvar. Jag såg det var något tungt. Första gången jag får ett cykel på magneten så tar du den för. Nej. Nu ska vi se om jag får in. Se om du kan få den under ramen där. Så ja. Jag vet inte om inte jag ramlar i. Nej, jag har inte. Nu. Cykel, jättefin. Nej. Ja, absolut. 2000 spänn. Så jag gillar min mor. Vad får man det? Jävlar vad kundvagnar är det. Är det mer? Hur får du ge dig? Hur mycket ska du shoppa idag? Ja, spenderbyxorna får du inte. Ja, ja. Det heter att ni har åkt in när ni har stått och... Nej, det är bara vad det är. Hur det nu? Ja. Det vet jag inte. Det borde, det är jag. Ska läsa imorgon på jobbet? Ja. Det är ju någon sak i kanske. Ja, men Fredrik! Jag vill inte plocka bort min lilla nu. Den hjälper inte jättemycket. Försök få den i gallret. Nej, men inte visste jag att du var kristen, Hebbe. Nej, men det är ju... Jaha, det, är ju, det satt inte fast. Nej, det är ju gammal kockor. Hebbe, idiot! Åh, jävlar vad lång den var. Jag vet, att du brukar säga. Idiot. Ja, och läcker lika mycket. Ja. Fast jag har ju mer vitlappar. Hebbe! Får han fått en halv kickback? Ja, det är en sån där ben jag gör i botten.
Jag vet inte, men jag tycker det ser ut som en yxa. Nej, ta fan! Nej, det är det inte. Men det hade varit roligt. Och en växelväljare. Ja. Fan, jag kan börja laga cyklarna. Ja, det är fiskespö som ligger där nere. Nej, men har du hittat en liten mask? En jigg? Ja. Ska kroka i dig eller? Nej, det behövs inte. Jag hittade en kapsyl från Coca-Cola. Är det spik eller ammunition? Spik och en granatladdning. Nej! Nej, det är med spik i alla fall. Fan också. Det kunde ha varit något roligt. Vad fan är detta? Ja, det är ju kikarsikte. Det är till kikarsikte? Nej, det är inte. Det är ett sånt, det är ett sånt larm till spel och det är på Elgiganten Mediamarkt. Ja, det ligger spel här! Jag måste hitta det! Ja! Nej, har du hittat en klocka? Delar av den i alla fall. Ja, det är en Rolex som sitter där nere. Jag misstänker att det kan vara ett kassaskåp. Ja, men skittungt! Har du kollat för mycket på YouTube nu eller? Ja. Den här får vi inte loss. Jo då. Det vill jag se. Marcus tar den med skevan. Vad det hända? Vad tål det repet? Förmodligen mindre än vad skevan klarar. Ja, det här ska nog prova. Jag tror det är på 100 kilo i alla fall. Ja, men nu snackar vi tom. Bara spänna upp varje smak. Det gjorde vi ju med bilskrymmarepet. Boing! Jag gasar för det, bara gasa och jag bara vroom. Det snappet är så illa där nu. Vad ser du? Det sitter fisk. Vad sa du? Du kan inte fiska nu. Någonting nu. Jag pojken. Jag måste inte barnvagn där. Jag ska testa en gång till. Vadå, är det tydligare att man tar varsinan och Marie kastar i henne eller ska slänga henne med dina? Du tänkte så? Jag tänkte att jag skulle försöka vara lite hygglig mot henne. Sätt Marcus upp i den. Kom närmare nu! Om man vågar. Jag lovar, jag ska inte pricka huvudet på dig. Bara det lilla. Marcus, om han siktar kan du åka hund och klara dig där. Ja, det var nära. Jag fick nog med det. Det är säkert en gammal lådbil. Nej, det är en snickarby. Snickarby. Eller så kom vi fram till att de kan ha snott ett garage från en snickare. Då går det inte som i vårt, för de släckte hela garaget. Ja.